Jag tror jag inte med fläkten ens. Fläkten? Ja, min dator. Har ni saknat oss? Det blev ingenting i fredags. Nej, det blev inte det. Så vi kör en måndagsvlogg lite snabbt istället. Mm. I den här kursen. För vi kommer fortsätta med vloggar. Ni som är nya i den här kursen kanske. Man kan ju vara det om man har tillgodoräknat sig till 021. Ja, just det. Så brukar vi köra, vi brukar träffas så här fredagar normalt sett. Ja, fredagar. Ja. Mm. Snacka igenom veckan som har varit och gå igenom lite vad som är tankarna inför kommande vecka. Så då ja, får vi göra likadant här idag, måndag. Precis. Sen kommer vi nog prata en del om flytten i de här avsnitten med. För nu är det 3 veckor kvar eller något sånt där innan vi försvinner ja. Och det nya stället. Så vi kan väl berätta lite. Kort, en liten bit kring det i varje sånt här avsnitt också. Jaha, klientbaserad webbprogrammering är vi på. Och det är ju en fortsättning till 021. Yep. Vi körde en föreläsning, kursintroduktion i tisdags. Och även introducerade det här konceptet SSG och CSS preprocessors. Som egentligen är ett smidigt sätt att skapa enkla webb. Sidor eller webbsajter. Eller webbplatser. Webbplatser till och med om vi ska prata svenska. Du har ju kanske nästan mest erfarenhet nu av SSG i och med att du har jobbat rätt mycket med Gitbook som är en... Ja, men man tänker ju inte på det. Som liksom vilken applikation som helst. Ja, ju. Precis. Egentligen. Ja. Det här är ju en liten, den uppgiften är ju lite speciell för den här kursen, alltså att den är en liten ö i sig. I största del så handlar ju den här kursen om JavaScript på klienten i webbläsaren. Och den här första uppgiften får man ta sig igenom. Och jag brukar få mycket frågor kring, ja, hur mycket måste vi jobba med CSS, hur snyggt ska det vara och sådär. Alltså vi har inte sagt upp några sådana krav direkt. Det enda står ju att man ska jobba med SAS eller LESS eller någon annan CSS preprocessor. Bara för att förstå vad det verktyget gör, det är ju det handlar om. Att få förståelsen för vad man kan göra med de här, inte kunna utantill på något sätt. Det har varit väldigt tyst kring den uppgiften. Om man bortser från mina svordomar kanske. Ja, precis, för du hade lite problem att komma igång. Är du inte igång än? Nej, jag är inte igång än. Det brukar vara ganska mycket frågor och problem runt omkring det här med docker. Och det är många olika problem också. Det är, liksom, det är inte bara ett eller två eller tre olika grejer som kan figurera, utan det är tiotals olika grejer som man kan ha problem med. Men ja, det är väl bara hoppas att det är jag som har haft mest problem med det här, så det är ingen annan som sitter på pottkanten som jag gör med det här. Men det är ju lite speciellt med min dator här också, och med jobbet och allt möjligt sånt här. Det ni bör göra är att gå in på exam assignment 1, och det är egentligen här ni ska börja den här kursen. Ni bör alltså inte börja med övningsuppgifterna, utan övningsuppgifterna är förberedande inför den andra och tredje examinationsuppgiften. Så gå in på exam assignment 1 redan nu. Och börja, ni ser deadlinen här den 20. Så det är inte jättelång tid kvar, utan det är det 10 dagar då? Nej, ja, det är ju en tyst inlämning, höll jag på att säga. Det är liksom ingen muntlig examination av den här uppgiften. Nej. Utan man ska se till att ha det här på plats i sitt repo på GitHub som har blivit tilldelad. Med release och allt det här. Precis som tidigare kurs. Ja. Och följ den här guiden. Ja. Installera Docker. Testa och kör igång. Och kommer ni hit? För jag har fått en del som undrat, ja, nu kommer jag hit och det verkar funka. Vad var det som skulle gå fel? Nej, men vad bra. Då har allting fungerat så som det är tänkt. Om ni kan öppna den här sajten på port 4000 när jag kört igenom det här. Och sen är det väl viktigt här då, kan man ju säga också, om det nu är som så att man betraktar sig som en kursdeltagare och aktiv på kursen, då ska man ju definitivt gå in här och titta på GitHub och kontrollera om man har fått de här. Det är 4 repon tror jag man får i den här kursen. Det är ett exercises, det är ett för examination 1, 2 och 3. Och har man inte det, då är det något fel som är trasigt. Vi kan väl, ska vi se här. Det var ju precis så jag tänkte göra, men nu fick jag inte... Jaha, jag kanske föregick. Nej, det var bra, men jag vet inte varför jag inte fick upp. Jag måste bara visa så.
Nej, för jag menar, det, för att vi ska kunna skapa de här resurserna som ni som kursdeltagare behöver, då måste ni vara registrerade på kursen, för annars får inte vi reda på att ni är aktiva på kursen. Så det är som sagt en förutsättning för att det här ska funka. Och det är hög tid att registrera sig på kursen nu. Nu är det måndag, nu är det slut på tiden. Då får man väl kontakta utbildningsadministratören om det är som så att man har missat att registrera sig. Eller? Så det är väl Katrin som man får kontakta i så fall, så fixar hon in det. Och då kommer vi att få meddelande om att man har blivit registrerad, och då kan vi generera upp de resurserna som krävs. Och det är ju den här organisationen ni ska gå in på nu då, alltså den som heter github.com/1dv022. Mm. Och det är här ni kommer att hitta alla era repon, och då kontrollerar ni att ni har en exercise, att ni har en examination 1 och så vidare. Det här är ju, ni ser ju jag alla eftersom jag är inloggad som administratör då. Var noga med, ni kanske minns, ni som läste 021, ni får en inbjudan här uppe också, en gul, glöm inte att klicka på den. Men som Mats sa, ser ni ingenting här, då är det något som har gått fel på vägen, och då bör ni börja undersöka det, och troligtvis är man inte registrerad som du sa. Bra. Sen är vi jätteintresserade av att ni jobbar med den här första examinationsuppgiften. Om ni har problem med någonting så kan ni posta i Slack, så får vi se. Jag har lite backup-lösningar om det inte skulle gå att få det här fungerat med docker, men det är ingenting jag kommer att lägga resurser på om det inte är som så att någon behöver det. Vi vet ju inte om det är tyst bra eller tyst dåligt. Nej, precis. I Slack-flödet. Så det är bara hoppas att det går bra för er, såklart. Ja, det är en del som har postat vissa problem, men det verkar som att de flesta eller alla där har fått det löst hittills i alla fall. Och sen som sagt, uppgiften, det finns lite requirements här. Ni ska använda er av en CSS preprocessor som jag sa och så vidare. Så det är egentligen bara att läsa igenom de här kraven och så jobba igenom den här då. Har ni frågor som vanligt så kör ni det. Vad är det man brukar missa på den här uppgiften då? Min erfarenhet är att det är det här med just precis OpenGraph. Japp. Och det handlar ju om att jag kan väl demonstrera hur det fungerar då. Om jag tar den här, nu har jag varit inne och kollat på console.dir här, som var en ny spännande grej, eller ny och ny, men den var spännande i alla fall. Och jag tycker att jag vill dela det här då till exempel. Oj, nu ser jag inte ni, men det är bra, för då kan jag bara ta upp Slack här lite snabbt. Så att den ser schysst ut så, och då ska vi se vem jag ska skicka till där. Om jag kan skicka till min egna lilla kanal där, och så stänger vi ner den så. Så jag inte visar för mycket i Slack. Vi går över här nu då. Jag har den här sidan, säger vi att jag har gjort här då, MSDN-sidan om console.dir. Om jag vill dela den här i ett socialt nätverk, Facebook, Slack eller vad det kan tänkas vara, så kopierar jag den där. Och sen klistrar jag in den och, så här, och postar den på det här sättet. Vad vi ser händer då är att här får vi en liten bild, en liten ikon med Mozilla-ikon sådär. Vi får en liten beskrivande text om den här sidan. Vi får inte bara länken rakt upp och ner, utan vi får den här lilla, liksom, lilla kortet som följer med här. Och det här känner ni igen från Facebook eller andra sociala tjänster. Och det beror på att man då implementerar det här Open Graph i det här fallet. Vi kan väl troligtvis titta. Man kan väl posta till sig själv också, så man har någon precis, men jag visste inte vad jag hade på min... Nej, jag har en egen sån här liten experimentkanal som jag postade till. Men ni kan ofta posta till er själva om ni vill testa. Men jag vågar inte vad jag har i den. Det kan vara personuppgifter och sånt där som jag inte vill visa. Och vi kan väl ta och inspektera den här sidan bara och se hur det ser ut. Nu har inte jag förberett det här, så jag vet faktiskt inte vad vi kommer att stöta på. Men, vi kan väl titta i... Whoops. Kan jag dra ner den lite? Här. Här har vi lite olika, här har vi OG, och OG står då för Open Graph. Så här är det Common Social Tags, och här har de använt OG då för att visa det här, tala om vad bilden finns, till den här bilden som ska användas till exempel. Det här rubriken som ska dyka upp, vad det är för typ av sajt, att det är en webbsite det här. Sen finns det då i det här fallet har de väl lite specialgrejer för Twitter, men det är ingenting vi lägger liksom någon vidare jobb bakom, men titta på det här med OG och Open Graph, hur man kan göra. Det är en liten sån grej som... Ja, men många brukar missa det, som du säger. Ja, det brukar vara väldigt ofullständigt. Och man kanske lägger dit... Jag menar, det står ju i uppgiften exakt vilka
attribut det man ska använda sig av. Mm. Eller vad det nu heter. I övrigt så brukar det rulla på. Som sagt, ingen muntligt förhör på den där. Nej, utan återkopplingen man får är väl ungefär bra jobbat, godkänt. Mm. Och det kommer från av en issue. Mm. Mm. Vad har vi mer om kursen då? Registrera er har vi sagt. Det kommer ju bli någon form av 2 veckors, 3 veckors upprop här så småningom. Men det återkommer vi till. Det kommer ju innebära i praktiken att ni ska ha gjort någon form av commit i något av reporna. Och troligtvis att ni får klicka i också då. Och bekräfta. Ja, återigen. Den här 3 veckors regeln. Ja, precis. Kommer fungera precis på samma sätt som du gjorde i 021 för er som läste den. Ja. Så det blir inga nyheter där. Nej. Och nu har inte jag länkat det här, men vi har ju skapat, eller du har skapat en Moodle-sida här också där vi kommer att ha bokningar för muntliga examinationer och sådär. Jag har inte lagt upp den här, men det kommer en länk dit också. Har vi något mer om kursen så långt? Det kommer ju dra igång på lite mer allvar när vi går in på JavaScript-bitarna. Jag kan väl få varna för det nu då bara. Nu kommer jag att byta ut den här förhoppningsvis idag. Men om ni går in på exercises så finns det ju en inledande övning här samt en liten kom igång med första uppgiften här, Hello World. Mm. Och visar jag inte vad dumt här. Hello World och den här kom igång med övningarna. De här är up to date, ni kan absolut följa dem redan nu. Men var lite försiktiga för att i alla egentligen inspelningar jag har gjort tidigare i den här kursen så använder jag mig av Require som eller CommonJS som är det här som Node också använder och som ni är vana vid för att länka ihop moduler. Men i den här kursen kommer vi att använda import och export som är ECMAScript-standarden att göra det här på. Mm. Många kommer att bomma på det. Jag har redan sett jättemycket frågor i Slack kring just det där att ni ska inte använda require, även om det kommer att funka hyfsat eftersom vi har en liten bakåtkompatibilitet. Mm. Men tanken är att ni ska använda er av export och import som är ESM-moduler eller ECMAScript modules. Är det exakt samma sak eller förenklar eller försvårar? Eller liksom hur? Det förenklar, som vi kommer att titta på det här på en föreläsning, men kort kan man ju säga att det här med use strict som vi har behövt skriva längst upp i filerna till exempel, det slipper man för att använder man sig av ECMAScript moduler så är det use strict som standard. Vi kommer att prata lite om det globala objektet, window-objektet i webbläsaren som man absolut inte ska lägga saker på. Med require kan man lyckas göra det. Det kan man inte om vi kör med ECMAScript-moduler för då blir allting precis som vi är vana vid sedan. Jag tror inte du behöver sälja det med direkt med att du sa det där med enklare. Det är enklare, även om syntaxen är lite annorlunda mot vad den kanske är vanlig med require. Då. Men det kommer en hel föreläsning kring det där så småningom. Jag har sagt det förr, men ni får ju jättegärna jobba i förväg med föreläsningarna om man vill. Jag håller ett tempo på de här så att det passar in med vad ni behöver jobba med i princip. Så att man kan ju se föreläsningarna lite som en to-do. Sådär. Är det här redan nu? Jag menar, du nämnde någonting här i tisdags angående om att det är några föreläsningar där som är de inspelade som kommer att... Som kommer att gälla under flytten, tänker du? Mm. Ja, jag tror det är den som heter... Om det är den här offline och spa eller något sånt där. Okay. Ja. Som kommer, nu är den inspelad 2017 så där kommer jag väl att få göra kanske en liten update på den. Eller så kör vi på den från förra året. Jag måste kolla igenom den först hur det var förra året. Men det kommer att vara lite sådär att vissa av de här, i alla fall en föreläsning, kommer att bli inspelad eftersom vi flyttar. Men det är ju inte som så att vi komprimerar kursen på något sätt bara för att vi flyttar. Nej. Eller så. Nej. Utan det är samma tempo som det har varit. Och vi hinner ju med direkt när vi kommer ner där nere kommer vi köra de första muntliga förhören på den andra examinationsuppgiften redan på onsdagen där tror jag. Så det blir spännande att se hur det går där nere. Fast nu gäller det att vi har nätverk och sådana grejer som precis, det gäller att vi har ordning på kontoren åtminstone. Ja, precis. Får packa upp snabbt där. Om vi bara säger lite om flytten då. Vi har ju varit här sprungit ett par dagar förra veckan. Och nu handlar det om för vår del att vi ska rätta saker som har blivit lite knasigt. Men det ser jättefint ut. Det kommer bli så himla bra. Det är bra lokaler. Det finns många ställen för er studenter på campus att faktiskt sitta i lite mindre grupprum och så här som jag tror kommer uppskattas. Man behöver inte sitta i de här stora salarna hela tiden utan det finns lite mindre krypin att gå till.
Kommer man som distansstudent märka någonting? Får vi bättre prylar? Liksom? Ja, blir det bättre kvalitet? Eller på sikt så tror jag att det kommer att bli bättre. Mm. Vi får mer inspelningsmöjligheter. Vi får en dedikerad studio. Nu sitter vi i ett litet hackat, tillhackat rum här. Det är egentligen ett serverrum, så fläktar och sånt där går igång lite ibland. Mm. Det slipper vi. Men visst, det går inte att komma ifrån att den stora skillnaden utav vad man har märkt som campusstudent, så är det ju. Vad var det mer jag tänkte säga kring det där? Ja, men vi har ju lite fler på campus, vi kan väl börja visa lite sådana där kul grejer. Vi kommer ju, när vi spelar in föreläsningar till exempel, så har vi ju frostat glas runt våra lokaler, så att så fort vi börjar streama så kommer det här frostade glaset att bli vitt, och sen så ska vi se till så att när det blir rast till exempel så avfrostas det så att man ser vad som händer i salarna, så att det inte blir så stängt normalt sett. Men just när vi spelar in med kamerorna så vill vi ändå att man inte kan se vad som går runt i korridoren. Så det är ingen dyr leksak det här då, med frostat glas? Ja, det finns en anledning till att vi har det. Det är ju ett sätt för oss att krympa lokalerna och också faktiskt se till. Man skulle kunna tänka sig att vi skulle kunna haft gardiner för att dra för, men då vet man hur det kommer att bli, att någon kommer att glömma att dra för de där gardinerna. Så kan man se dem som går förbi utanför, så det blir lite problematiskt ur integritetssynpunkt. Ja, det är också, men sen så finns det en annan aspekt på det här också, liksom att det är, om det är som så att vi vill ju visa upp vår verksamhet, och det är därför som vi vill ha glas, så när vi inte föreläser eller spelar in så vill vi att folk ska kunna se in i lokalerna. Ja. Men sen såklart när vi spelar in så vill man ju inte att någon ofrivilligt ska komma med på inspelningen. Men sen är det ju minst lika viktigt för de som sitter i lokalen att inte de ska bli störda av det som för sig går ut i korridoren. Så ja, det är därför som vi har valt frostat glas. För då slipper vara två olika lokaler. Ja, vi kan klara oss med en lokal istället oss med en lokal, för att dubbla ytorna också. Så vi halverade behovet där genom att göra på det sättet istället. Och vi får ju alltså en hel våning IT-utbildningarna, både interaktionsdesign, utveckling och drift av mjukvarusystem, webbprogrammerare, programvaruteknik och ni, de som läser då påbyggnadsutbildningen i datavetenskap. Personal och studenter. Alla på samma plan. Så det blir väldigt lätt och tydligt att hitta också. Så jag tror det kommer bli kallad Spik, kommer att få ett litet kontor också. Det är lite mindre än vad de har idag, men i alla fall är det en yta som de kommer att få. Vi kommer att komma tillbaka på fredag, tänker jag. Ja. Vi kör föreläsning imorgon tisdag. Då kommer jag att gå igenom det som heter Browser and JavaScript. Här kommer vi bland annat att prata om det här med, tror jag, om jag inte minns helt fel. Jo, vi kommer nog in på modulerna redan här faktiskt. Vi kommer att titta lite på vad som bygger upp browsern, vilka delar det finns internt. Sånt som är runt omkring. Kanske inte blir jättemycket kodande imorgon, men det blir i alla fall tillräckligt för att komma igång med första övningsuppgifterna i JavaScript om man redan är färdig med den här första examinationsuppgiften. En annan liten detalj också, du nästan skulle gå till Slack där, Johan, och till 021 faktiskt. För det kan vara värt att ta upp så här i början på den här kursen. Och, ska vi bara se här vad skjutsingen det var. Det var någon som hade i 021 som la ut i förra veckan. Det här med att ta hand om sitt repro. Just precis det där. Det kan ju vara värt att flagga lite för det gäller ju 021 i hög grad och definitivt i 022 också. Och i alla andra kurser som ni får repron tilldelade på det här viset inom en organisation. Vi måste ju städa undan det som det. Så är man godkänd liksom och avklarat av en kurs, då ska man ju se till att ta hand om sin kod som finns i kursens organisationsrepon där. Om man vill ha kvar den. Om man vill ha kvar den. Och då var det ett lite trevligt inlägg här, liksom, att man kan använda sig av en tjänst som heter Bitbuckets, som är det är en annan GitHub. GitHub bara. Men där kan man ha privata repo på ett annat sätt än man kan på GitHub. Då måste man ju betala för det. Ja, om man har, jag ska säga det, om man har den här studentversionen av GitHub som kanske många har signat upp för, då har man x antal, jag vet inte om det är 5 privata repon som gäller under 2 år eller något sånt här. Ja, men de kommer att bli publika. Ja, precis. Och då kan det vara bra att använda en annan tjänst. Ja. Eller det här är Git, ni kan ju klona ner det här till en lokal mapp på datorn och se till att ha det Git-repot i någon form av backup eller någonting, så kan ni spara det där med. Sen är det ju så, 021-ans uppgifter, jag hade inte sista uppgiften kan ju vara lite kul att spara ändå på spelet, för där har man ju haft lite mer att
artistisk frihet. Sådär. Ja. Men det blir ju speciellt sant ju längre in i utbildningen vi kommer. Ja, uppgifterna växer. Börja bygga i portfölj. Ja, precis. Perfekt att kunna visa, visa upp. Vi brukar få den här frågan, får man lägga ut de här publikt examinationsuppgifterna? Och ja, vi kommer inte att hindra er. Nej. Ni kan nog hitta alla våra examinationsuppgifter på ett eller annat sätt på nätet redan. Så att det är liksom ingen hemlighet. Så. Så ja, det får ni. Om ni vill ha det i publikt repo så är det helt okej. Det är ju bland annat därför som vi har muntlig examination också. Ja, ja. Så man ska kunna förklara och försvara sin kod. Precis. Mm. Så med det så tror jag att vi kickar igång den här veckan. Mm. Vi kör lite handledning imorgon. Vi kör föreläsning imorgon. Så kör vi handledning återigen på onsdag tror jag. Onsdag, ja. Något sånt där. Och fredag kan ni se fram emot nästa vlogg. Typ. Ja. Mm. Tack. Ja, hej.